Klart. Två. Omstart, vi har omstart, vi ber körsvänna tupp och köra till en ny start till start. Starten går om en minut, kör upp till start. Sekunder. Orsaken till omstarten var ekipage nummer 11, Capture och Linus Karlsson som var för tidig över startlinjen. Sekunder. Och 15 sekunder. Då har vi de 15 ekipagen samlade i startvolten igen inför dagens sjunde lopp V5-3 Kalmar Travhopps amatörserie klart för start. Klart. Ett. Två. Omstart, omstart, vi har återigen omstart. Vi ber körsvänna tupp och köra till ny start till start. Starten går om en minut, kör upp till start. Orsaken till omstarten var ekipage nummer 6, Devil M och Claes Lukqvist var för tidig över startlinjen. 45 sekunder. Och 15 sekunder. Och då har vi de 15 ekipagen samlade i startvolten igen inför dagens sjunde lopp. V5-3 Kalmar Travhopps amatörserie klart för start.
Klart. Ett. Två. Omstart, det är omstart. Vi ber köra Sven att upp och köra till ny start. Till start. Starten går om en minut, kör upp till start. Fyrtiofem sekunder. Orsaken till denna omstarten var tekniskt fel. Ingen bestraffning utdelas. 30 sekunder. 15 sekunder. Och då har vi de 15 ekipagen samlade startvolten igen inför dagens sjunde lopp i Kalmar Travshops amatörserie klart för start. Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i eftermiddagens sjunde lopp, V5:s tredje avdelning. Invändigt nummer 1, Silver Glenn. Här kommer nummer 7, Challe 8, GK Hawkeye. Så galopperar nummer 1, Silver Glenn. Galopp för nummer 4, Grace Gamble. Till ledningen nummer 7, Challe, följt av nummer 8, GK Hawkeye. Sedan nummer 3, Stepping Perfect, som befinner sig som tredje efter liten lucka. Där bakom sedan 6, Devil M, 5, Cogito. I andra spår 2, Icarus Di Quattro.
När 7 Challe för sin del kommer upp till halv varvspassering på en 14,2. Längre ner i andra spår 10 Omega Broline. Där invändigt 9 Caballero. Kommer här 1400 meter ifrån mål, så söker sig nummer 5 Cochito fram här till ledande nummer 7 Challe som följs av 8 Gecko Hawkeye. Galopp har vi då för nummer 3 Stepping Perfect. Invändigt läge sedan för 9 Caballero som fjärde. Femte par invändigt 15 KA Daisy. Ja, det är dags för varvspassering för ledaren som kommer till varvet på 16,5. Då är angrepp här via tredje spår från nummer 2 Icaros Di Quattro som får svar av 5 Cogito. Där bakom sedan 10 Omega Broline som nu har andra par utvändigt. Tredje ytter för 14 Allwoods Gangster. Så galopperar ledande hastigt lustigt nummer 7 Challe och bryter ut. I spåren då nummer 2 Icaros Di Quattro. Diskvalificerad nummer 1 Silver Gleam med Robert Andersson. Nummer 8 Gecko Hawkeye med nummer 5 Cochito på utsidan. Där bak i andra spår 10 Omega Broline i spåren 2 Icaros Di Quattro. Diskvalificerad nummer 4 Grace Gamble med Gustav Johansson. Halvvarvet kvar till mål. Nu är det övertag för nummer 5 Cochito inför slutsvängen fram där som tvåa då istället nummer 10 Omega Broline. I spåren 2 Icaros Di Quattro. Men de har en bra bit fram till ledande och nummer 5 Cochito som jagas utav 10 Omega Brolan i spåren 13 Xantino Bay. Men när det upploppsdags här så är det invändigt Cochito som jagas utav Omega Broline i andra spår. 5 Cochito eller Omega Broline. De är nästan sida vid sida inne på upploppet. 5 Cochito har gjort jobbet där utvändigt. Nu kommer nummer 10 Omega Broline upp på utsidan. 5 Cochito, 10 Omega Broline. De strider sida vid sida upploppet ner. Invändigt är nummer 5 Cochito. Diskvalificerad nummer 3, Stepping Perfect. Resultat lopp 7 V5 med 3 V3 ett Kalmar travshop. Samma serie här segrar på gamla nummer 5 Cogito och Oskar Ginman på seger till 15,9. På andra plats nummer 10 Omega Broline Mikael Stjernström och 3 nummer 13 Santino Bay Tony Gottfridsson. Ordningsföljemål 5 10 13. Cogito är uppförägd av Emma Danielsson i Älmeboda, Håkan Danielsson tränare i Sulken, Oskar Ginman, och då hälsar vi Oskar hjärtligt välkommen in till vinnarseken tillsammans med nummer 5 Cogito.
Lopp 7, seger till Håkan Danielssons nummer 5 Cojito, kör av Oskar Ginman. Gratulera. Tusen tack. Så trögt ut. Ja, det gjorde det, men han var ju väldigt, väldigt ärlig. För han svarade ju själv hela tiden på Mikaels häst. Så att det var ändå, kändes ändå lugnt i upploppet ner. Så det gjorde det, men det var väldigt tur att han felade varvet kvar där när det blev lite trångt där med den tredje spår. Ja, vad det som hände? Det såg nästan otäckt ut i 900 kvar. Ja, den bröt ju ner den utvändigt, så att han inte felade då, det var helt under. Och vad säger du sen om slutvarvet? Nej, det var ju bra. Nej, men man kände ändå att han svarade ärligt, så nej, han var en väldigt fin häst. Gratulerar. Tusen tack. Här kommer segerreflängen i lopp 7. Oskar Ginman bakom 5. Cojito. Resultat lopp 7. Här seger nummer 5. Cojito på tiden är 15,9. På andra plats nummer 10 Omega Broline och 3 nummer 13 Santino Bay. Vinnoddset på nummer 5 Cojito 4,67, platserna 2,38, 7,07 och 4,04. På V5 finns det nu kvar 3222 stycken system med värdesteg till 128 kronor. Och dagens V3-spel har omsatt 43 540 kronor och då finns att utdela 32 655 kronor. Och efter den första avdelningen finns det kvar 985 stycken andelar, utgångsvärde 33 kronor. Rätt trio 5, 10, 13, triodset 1615,30, tvillingen 5, 10 eller 10, 5, odds 49,50, 49,50.